Ande, tack för att du är uppenbarelsens ande. Helige Ande, när du kommer så är du inte diffus. Du är inte förvirrande. Du är inte skrämmande. Men tack Gud för att du skapar tydlighet och klarhet. Helige Ande, du har kommit för att överbevisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Du har kommit för att peka på Jesus, påminna om allt som han har sagt. Nu ber vi Helige Ande att det som du har tänkt säga den här eftermiddagen ska få bärkraft rakt in i våra liv, in i våra hjärtan och faktiskt göra skillnad. Det ber vi om Gud. Hjälp oss att kunna fokusera och kunna lyssna så att vi inte går miste om det som du har för oss den här dagen. Tack för att du har fört oss hit idag. Tack för att det inte är någon slump att vi sitter just här. Oavsett om vi upplever att det är bekvämt eller obekvämt, villigt eller ovilligt, så tackar jag dig för att det spelar ingen roll. Därför att bara man kommer i närheten av dig Jesus, så kan precis vad som helst hända. Till och med det man inte förväntade sig. Jag tackar dig för det Gud. Och därför så ber jag dig Gud på ett speciellt sätt att du ska överraska idag. Tack för det Fader. Amen. Amen. Ja hörni, det är ju inte första gången man står här och pratar till er. Och ibland så känner man ju så här att man skulle vilja komma med någonting nytt eller någonting alldeles sådär extraordinärt. Och sen så när man förbereder så känner man att Gud talar om de mer grundläggande sakerna. Men det är klart att det är ju egentligen inte takpannorna liksom, om det saknas en eller annan som får huset att falla ihop. Utan det är ju mer grunden som är viktigt. Så att har vi inte tag på grunden, ja då blir det ju knepigt. Men som när man tittar på hockeymatch igår. Hur många var det som tittade på Sverige mot Tyskland igår? Jag menar, det vet man ju redan på förhand. Klart Sverige ska vinna mot Tyskland. Det är ju hur givet som helst. Väl sina dagar, det är hockey. Jag menar, hallå. Men det är märkligt hur det spelar liksom ingen roll att det är liksom mycket välbetalda liksom Amerika-proffs som vi har petat in i vårt lag. Du vet, så länge de inte gör det som är grundläggande i hockey, det vill säga att man tacklar och man skjuter. Du vet, när man duttar med pucken och åker omkring på banan som en skridskoprinsessa, det ser ju jättefränt ut. Men det är totalt oeffektivt. Och det befrämjar ju inte det som är målet för en hockeymatch. Och det är ju liksom att jämna motståndarna med planket och så se till att få pucken i mål. Det är ju det handlar om. Och ibland så kan jag känna att i vår efterföljelse av Jesus så kan vi bli lite primadonnor ibland. Alltså det blir lite grann när man duttar med pucken och man ska liksom göra det snyggt liksom. Snitsa till det lite grann. Och så blir det liksom att vi kommer inte till den punkten som det syftar till. Att vi liksom gör mål. Att vi kommer till den här punkten där det som vi har satt oss ut för att göra åstadkoms. Men vi är ju bara glada för att få glänsa lite grann med våran skridskoskicklighet eller våran dribblingsförmåga rent andligt då. Jag menar, vad hjälper det? Om jag sjunger vackrast i kören men saknar relation med han som jag sjunger om, så är det ju bara patetiskt. Grundläggande så måste vi ju liksom hitta de här sanningarna som det liksom inte går att rubba på, som man inte kan plocka bort, som någonstans plockar man bort det så är det inte hockey längre. Och liksom
Ni kan ju tänka er om man inte fick tacklas i hockey. Fy vad det skulle vara. Fy vad tråkigt alltså. Och tänk om man inte fick skjuta. För tänk om man skulle skada motståndaren eller målvakten liksom. Vi ska ju ta hänsyn. Vi i vårt lag, vi vill ta hänsyn till våra motståndare. Vi tacklas inte, vi skjuter inte. Men vi är jätteduktiga på att dribbla. Jag menar, vem vill titta på en sån hockeymatch? Det skulle ju inte vara roligt. Det ska smälla lite grann, det ska vara lite aggressivitet. Och nu när Sverige liksom duttar omkring det, helt plötsligt så kommer de på liksom. Ja just det, vi måste tillbaka till grunderna. Tredje perioden, står 2-2. Och helt plötsligt blir det 7-2 liksom. Och det är ju när svenskarna inser sin identitet och går tillbaka till grunden och de gör det som de är så mycket bättre på än tyskarna. Då åker de ju på pisk så det bara smäller om det. De har inte en chans. Men i två perioder så var det liksom jämbördiga motståndare. Bara för att svenskarna helt enkelt inte gjorde det som grundläggande är viktigt att göra när man spelar hockey. Trycka till, skjuta hårt och se till att liksom sikta på målet. Det är värst vad jag går på om det här. Men det har bara att göra med att det är det här som jag vill att du ska få med dig i början här på det jag vill säga. För det jag vill säga idag, det handlar om det här. Om att följa. Ja, tänk dig så här. Se om det funkar. Titta. Tre ord på F. Mm. Att följa, förvandla och förädla. De tre sakerna vill jag prata med er om idag. Och givetvis så börjar vi med det första, att följa. Vad innebär det att följa? Ja. Vad innebär det att följa? Ja, Amos, profet, Gamla testamentet, uttrycker det på ett väldigt bra sätt, tycker jag. Vandra två tillsammans utan att de kommit överens. Ibland så är det ju såna här saker som man skulle behöva ta med folk som har gift sig. Varför går det så många äktenskap i kras? Ja, det är för att grundläggande har man ju inte ens från början kommit överens om att vandra på samma väg. Och då blir det problem längre ner, längs med resans väg. Men det här är också någonting som vi kan tala om i vår relation till Jesus. Har du kommit överens med Jesus om att vandra och ta rygg på honom? Eller har du bara gett Jesus rätten att rädda dig från helvetet så du kommer in i himlen men sen vill du göra som du vill? Nej, det kan ju inte jag svara på. Och sen är det så här också att när Jesus kallar oss att följa så kallar han oss inte bara att följa honom individuellt. Utan han kallar oss att följa honom tillsammans med andra. När Jesus kallar så kallar han oss faktiskt inte bara så där du vet ultra speciellt i din en, liksom, att det är bara dig det handlar om. Nej, det är faktiskt så att när Jesus kallar på oss så kallar han oss som folk. Du blir adopterad in i en familj. Det är tänkt att du ska vara tillsammans med dina syskon i den här nya familjen. Det är så du följer Jesus. Så du behöver ställa dig själv frågan, inte bara om du har kommit överens med Jesus att du ska följa honom. Har du också kommit överens med att göra det tillsammans med andra? Därför att vi följer inte Jesus på egen hand. Utan vi följer honom för att vi behöver hjälpa varann. Vi behöver stötta varann, vi behöver stå tillsammans. Det är grundläggande, jag vet, enkla, självklara sanningar. Men frågan är det så att man inte liksom återvänder till de här grunderna och har dem med hela tiden, ja då blir vi lätt såna här skridskoprinsessor på isen som glömmer att tackla och skjuta. Så är vi mer upptagna liksom med att försöka att det ska se snyggt ut. Så tänker vi inte på att vi faktiskt är ett lag. Vi har medspelare. Det handlar inte om vem som gör målet utan det handlar om att det blir mål. Det handlar inte om vem som syns och hörs liksom i målprotokollet. Utan det handlar om att vi vinner matcherna. Det är ju det. Mm. En annan sak som jag tänkte jag skulle kasta ut på er här, det är ju att se här, vilket bibelord hade jag uppe nu? Men det
inte det där. Ah, nu förstår jag varför jag blev lite förvirrad här. Ja, jag trodde att det var liksom neråt man skulle gå, men jag skulle gå åt sidan här när jag skulle gå i min PowerPoint. Så tack för det. Mm. Om någon vill följa mig ska han säga nej till sig själv och varje dag ta sitt kors och följa mig. Så här sa Jesus i Lukas kapitel 9 och vers 23. Och när Jesus sa det här så tror jag att han menade vad han sa. Jag kommer att göra det här vid några tillfällen idag. Jag vet, det här är ju jättejobbigt, för man är ju van vid att man ska bara sitta och bli betjänad. Men nu tänker jag att du skulle få tänka själv och dela det med någon. Så ni kan ju göra, ni vet vad en bikupa är. Man är några stycken som sitter bredvid varandra så här. Så bara lite kort, snabbt, några minuter bara. Så vill jag att du ska prata med dem som du sitter tillsammans med. Och så ställer ni dig frågan så här. Vad innebär det att förneka sig själv för dig? För det är ju så här att jag kan ju stå här och ha en väldigt tydlig och klar bild av vad jag tror och tycker och tänker om det här. Men jag tänkte att det skulle vara lite intressant att ni liksom får dela lite granna så här. Om vad ni tycker att det innebär. Kanske en helt ny tanke för att förneka sig själv. Men nu har ju Jesus sagt det, så då är det väl bäst att vi gör det. Så ta några minuter nu bara. Och så pratar ni om det här. Vad innebär det här? Okej. Nu har ni fått fundera lite grann på vad det innebär att förneka sig själv. Mm. Men jag tror att om vi nu ska tala om det här med att följa Jesus, hur det ska se ut och så tror jag att grundläggande så är det så här att om du ska följa någon så kan du ju inte gå din egen väg. Eller hur? Utan om du ska följa någon så måste du ju gå den personens väg. Och i det här fallet, så om vi talar om att följa Jesus, så handlar det ju om att då måste vi ju följa Jesus. Och då är det ju det självklart en sån här fråga, ja, hur gör man det? Ja, det är ju därför vi är här idag, för vi ska försöka att få tag på det. Jag skulle säga så här, det är ju enklare att följa någon som man är nära och som man kan prata med, eller hur? Betydligt enklare.
Det är ju inte tänkt att vi ska vara någon slags privatdetektiver liksom, som hela tiden någonstans alltid är ett par liksom steg bakom hörnet och hela tiden liksom ska liksom akta oss för att synas när vi följer Jesus. Det är ju inte så att Jesus inte vill att vi följer honom. Så vi, liksom, ju enklare vi vill ha det, ju närmare behöver vi dra oss honom. Ju oftare behöver vi ha... Jag menar, hur lätt är det att följa någon som du träffar en gång i veckan? Eller bara ser en skymt av liksom någon gång ibland? Det blir svårt att följa en sån. Så därför så min rekommendation till dig, det är ju att om du vill följa Jesus, se till att prata med honom. Se till att dagligen umgås med honom. Försök att dra dig nära honom. För det är ju inte så här att ja, han tycker nog att det är lite jobbigt om jag är lite för på. Men för det är inte så med relationen till Jesus. Så att han någonstans vill hålla oss på avstånd. Eller liksom, det ska vara lite lagom. Det får inte vara för mycket. Det får liksom inte bli fanatiskt. Men vet du, han söker efter människor som vill hänge sig med hela sitt hjärta. Som odelat vill ge sin uppmärksamhet, passion och allt. Det är sådana som Jesus söker efter. Inte så här halvhjärtat och liksom bara för sin egen skull. Utan det är någonstans att ta korset på, att förneka sig själv och att följa Jesus. Det handlar ju också om att vara villig att betala priset. Vad det än må vara. I Sverige så är det ju förhållandevis enkelt. Ja visst, vi kan få lite spott och spe för att vi tycker att, eller för att människor tycker att vi är lite stolliga för att vi tror på en Gud. Men du vet, utöver vår värld så riskerar ju dödsstraff om du tror på Jesus och säger att du vill följa Jesus. Och jag skulle ibland vilja placera fler svenskar i sådana länder. För att göra lite kvalitetskontroll. Hur det står ställt egentligen med den där orden att ja, men jag vill följa Jesus. Ni vet Petrus, han säger jag ska inte förneka dig Jesus. Spela ingen roll, jag vill ju gå i döden. Det tar inte lång stund förrän den här tuppen har galit och han har tre gånger förnekat Jesus. Men sen är Petrus villig att gå i döden på riktigt. Lite senare när han hade fått tag på den helige ande. När han inte gjorde det i egen kraft. Och det är väl det lite grann som jag kommer att landa i. Att jag tror att den helige ande är den stora skillnaden i huruvida vi kommer att följa Jesus på riktigt. Eller om vi bara följer honom så länge som det passar oss. Mm. Ska vi hoppa lite här. Ja. Det här är Sverige. Nu ska vi se på grejer. Är det någon som har sett den här grafen någon gång? Ja, några av er har sett den. Den är från en studie som heter World View Survey. Och den här har gjorts med jämna mellanrum. Och den undersöker olika värderingar. Och som ni kan se så finns det en hel massa olika länder utmärkta på den här kartan som egentligen är ett diagram. Och diagrammet har på den, du kan se där till vänster står det traditionella och sekulära rationella värderingar är där. Och sen den andra, det syns nästan inte, men där står det survival, alltså överlevnad, och så self-expression values, alltså att självförverkligande. Alltså överlevande, att överleva eller förverkliga sig själv, traditionellt eller sekulärt rationellt. Och då blir det ju så att ju längre upp ett land är, ju mer sekulär, alltså avkristnad eller avreligiositet,
Gud får inte plats helt enkelt. Och ju mera liksom lyfter man upp det rationella tänket, vetenskapen och de bitarna. Och på den här horisontella linjen då, där är det att ju längre ut till höger du är, ju mer handlar det om individen. Ju mer individualiserat det samhället, ju mer handlar det om jag. Det handlar inte om att liksom försöka att liksom skaffa mat för dagen till familjen eller att ta hand om och beskydda sin familj från ett yttre hot eller liksom att helt enkelt överleva dagen, utan det handlar om hur ska jag idag liksom utveckla min person? Hur ska jag liksom synas, höras och märkas lite mer? Mm. Och då är det ju jätteintressant att titta. Vilken nation i hela världen är den mest individualiserade och den mest avkristnade, gudlösa nationen i hela världen? Sverige vinner med hästlängder. Vi är längst upp i högra hörnet. Det finns inget annat land i hela världen där man så satsar på individen och där man så helt har plockat bort Gud ur ekvationen och de traditionella familjevärderingarna och egentligen väldigt mycket sådana saker som Bibeln talar om och som Jesus talar om är viktigt när man följer honom. Och så har vi blivit påverkade utav nya spelregler. Vi försöker att spela hockey på en fotbollsplan. Det är jättesvårt. Speciellt med skridskorna. Alltså det går inte. Och där är det så otroligt viktigt för oss att vi förstår vad det, liksom, var vi ska befinna oss. Vad det är som gäller. Och att vi vågar att hålla fast vid det. Du vet. Vi ska ta det här bibelordet. Jesus, han märkte ju att människor gärna drog sig nära honom och följde honom och sökte upp honom oavsett var han befann sig. Speciellt efter det att han hade gjort bröd för flera tusen personer. Och det var vid ett speciellt tillfälle som Jesus spetsade till det lite grann för att kolla lite grann. Vad är det som gör att ni följer mig? Vad är orsaken till att ni har tagit rygg på mig? Varför vill ni hålla er nära mig? Och så började han att tala om att den som, han talade om sig själv, jag är livets bröd, säger han. Och sen så går han vidare och så säger han att om ni inte äter mitt kött och dricker mitt blod, så har ni ingen del i mig. Och Jesus han går vidare. Folk som lyssnar och de bara, nej men vad är det han? Oh, det här är hårt tal, säger de. Det här är svårt att förstå. Det här låter lite fanatiskt. Det här låter lite överdrivet. Det här låter mycket. Jag är inte riktigt. Nej, det här skrev jag inte under på. Det var gott när han kom med bröd och fisk. När jag var hungrig. Det var trevligt liksom när han bjöd på lunch. Men det här var inte vad jag skrev upp mig för. Och så står det att det var tusentals människor som där och då lämnade Jesus. Och det är då vi kommer in i bibeltexten. Och det står så här. Efter detta drog sig många av hans lärjungar undan och slutade vandra med honom. Då sa Jesus till dem 12, inte tänker ni väl också gå? Simon Petrus svarar honom, herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord och vi tror och förstår att du är Guds helige. Har du kommit till den punkten i din efterföljelse av Jesus där din överlåtelse till att följa Jesus gör att när du inte förstår allt, när till och med omständigheterna är så svåra så du tycker att nej, nu ger jag upp. Har du då den här attityden, till vem skulle jag då gå? Är Jesus så tydlig
i ditt liv så att du vet att ja, men utan honom, det spelar ju ingen roll hur svårt det kan bli när jag följer honom ibland. Så är det ändå så att till vem skulle jag gå? Jesus, han är ju liksom, han är ju det viktigaste. Han är ju det mest centrala i mitt liv. Och även när inte livet går ihop, även när det är svårt, när det är tufft, så vet jag en sak. Jag har satt allt. Jag har satsat allt på honom. Till vem skulle jag gå? Om man ska följa Jesus så är han den enda man kan följa. Du kan inte välja Jesus som en del av din livsfilosofi och sen ha en hoper med andra saker som har din uppmärksamhet och som visar din väg. Utan det är Jesus och bara honom. För det är bara Jesus som är den vägen som leder till Fadern. Om du vill till paradisets tillvaro så är vägen genom Jesus. Det är Jesus som du måste följa. Tillbaka till den här bilden. Nu ska ni få prata lite grann med varandra igen. För om det nu är så att Sverige är det mest gudlösa, sekulära samhället och det mest individualiserade samhället, hur tror du att det påverkar oss? Hur tror du att det påverkar oss som kyrka och som troende i landet Sverige idag? Det kan ni prata om några minuter.
Okej. Okay. Jättekul att se era samtal. Och jag skulle vilja lyssna till och höra vad ni pratar om. När Jesus kallade sina lärjungar så ofta sa han ju bara: följ mig. Och så gjorde de det. Men om man tänker på vilka var de här som nu följde Jesus? Ja, det var ju liksom inte en homogen grupp med redan färdigbakade teologer som Jesus samlade runt omkring sig. Utan det var ju en mycket brokig skara utav individer som hade många olika idéer och bakgrunder. Det är ju inte den liksom truppen jag skulle samla liksom kring mig för att vinna seger. Men nu visste ju Jesus ännu en sanning. Nämligen den att den som tar rygg på Jesus, den som följer Jesus, kommer också att gå igenom en förvandling. Vi kan titta och vi skulle kunna läsa bibelställe efter bibelställe där vi ser kvinnor och män, sjuka, krymplingar, blinda som möter Jesus och det förvandlar deras liv. Att följa Jesus, det innebär också att vara redo för en förvandling. Om du inte vill förvandlas, då är det farligt att följa Jesus. För när man följer Jesus så händer det någonting med en. Okej? Ska vi titta på ett bibelord som talar en väldigt tydlig sanning. Om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Jag tror att det är till och med så. Se, det nya har kommit i en annan översättning. Alltså, det handlar om att någonting har etablerats. Det är inte bara så att allting som är i det kristna livet är en process. Somliga saker sker omedelbart. Och en av de sakerna är där, när vi bestämmer oss för att följa Jesus, då talar Bibeln om att vi blir födda på nytt. Vi går från mörker till ljus, ifrån död till liv. Vi blir inte av med alla bekymmer och svårigheter och livets omständigheter kommer fortfarande att se likadana ut. Men vi är inte ensamma längre. Vi har inte Gud på utsidan, vi har honom på insidan som en drivkraft för att göra det som är rätt. Inte som en lag på utsidan som talar om för oss att vi är fel. Och det är en väsentlig skillnad på det. Nu ska ni få samtala för tredje och sista gången här. Och det här kanske kommer att vara det svåraste samtalet. Vi är ju svenskar, många av oss i alla fall. Men förhoppningsvis är vi tillräckligt många icke-svenskar här för att vi ska bryta mönstret och kunna få ett bra samtal om det här. Den sista frågan jag vill att ni ska prata om är detta. Har du något exempel på, från ditt eget liv, att den nya skapelsen gjort skillnad? På vilket sätt märker du att du följer Jesus som gör att du gör saker annorlunda jämfört med vad du gjorde innan? Eller någonting som du gjorde men som du märker att Jesus har talat om för dig. Som du märker att helt plötsligt så går inte Gud med på den attityden. Eller det handlingssättet. Eller så. Har du några praktiska exempel på att det verkligen finns en nyskapelse? Att det finns en förvandling? Att det är någonting som pågår av förändring i ditt liv? Det vill jag att du delar med de andra. Mm.
Den nya skapelsen. Nya värderingar, ett annat samvete. Ett annat sätt att relatera till människor. Att upptäcka att ibland så kanske man går och bär på saker som man, när man tänker efter, förstår. Det här skulle Jesus inte gå och bära på. Det här skulle inte Jesus säga. Det här skulle inte Jesus tänka. Och om inte Jesus skulle tänka, säga eller göra det du gör, varför gör du det då? Om du nu säger att du vill bli lik Jesus och följa i hans fotspår. Jag vill hjälpa dig om du brottas med sådana saker. Kolosserbrevet uttrycker det så här: tänk på det som är där ovan, inte på det som är på jorden. Jag tror att det du fäster ditt sinne på, det du bestämmer dig för att ha inflytande över dina tankar, ja, det är ju också det som kommer att bestämma var du sätter dina fötter. Det är ju inte så att du bara går i en riktning utan att först din hjärna, dina tankar har funderat runt omkring vart du ska gå. Det var ju inte fötterna som hittade hit idag, eller hur? Nej. Utan någonstans var det ju en tanke, det är söndag. Just det, gudstjänst. Ja, just det, jag följer Jesus. Ja, jo, men det är en bra tanke då. Att samlas tillsammans med andra troende för att lova Gud och lyssna till hans ord. Och det var ju inte fötterna som åstadkom det, utan det var ju tanken. Låt inte dina fötter styra din efterföljelse utav Jesus. Låt det inte bara bli så att du hamnar där du hamnar. Se till att du låter dina tankar vara på det som har med honom att göra, som du säger att du följer. Var är Jesus? Jesus sitter på Faderns högra sida. När vi blickar mot Jesus för att ta och liksom följa honom, så handlar det om att se Jesus. När lärjungarna bad Jesus om och träna dem i att be, så säger ju Jesus åt dem att be att Guds vilja sker på jorden så som den sker i himlen. Hur ska vi veta vad som sker i himlen om inte vi har vår blick riktad emot himlen? Om inte det är så att vi söker det som himlen vill visa och det som himlen vill tala till oss. Ja, jag ska ta några bra bibelord till här. Det här tror jag är en del i att förneka sig själv. Men nu ska också ni lägga bort allt detta. Vrede, ilska, ondska, förtal och fräckheter från er mun. Ljug inte för varandra. Ni har ju klätt av er den gamla människan med hennes gärningar och klätt er i den nya människan, nya skapelsen, som förnyas till rätt kunskap och blir en avbild av sin skapare. Vi är skapta till Guds avbild. Vi har en inneboende kraft på grund av att vi är Guds avbilder. Det vi säger och det vi tänker och det vi gör har en skapande kraft. Vi kan påverka vår omgivning. Vi kan tycka det är väldigt häftigt när Gud sa det och det blev. Men har du tänkt att allt du säger åstadkommer också någonting? Frågan är, vad är det åstadkommer och vad är det du säger, människa? För om du följer Jesus så får det inte vara snack om såna här saker. Utan vad är det vi ska göra då? Ja, men det är klart att jag har ett bibelord för det. Det är ju fortsättningen av samma bibelkapitel. Klä er därför som Guds utvalda, heliga och älskade
I innerlig barmhärtighet, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod. Ha överseende med varandra. Jag brukar säga det och jag säger det igen. Är det inte underbart att Bibeln alltid förutser vad du och jag kommer att bli utsatta för? Tror du att Bibeln skulle behöva säga att vi skulle behöva ha överseende med varandra som trossyskon om inte det fanns något att ha överseende med? Med andra ord så förutsätter Bibeln här att det kommer att vara saker som du har anledning att bli arg och besviken och sårad och ledsen över. Men då säger Bibeln att om du tagit rygg på Jesus och följer honom och kallar dig för en Jesu lärjunge, då gör du så att du har lite överseende med sådana saker. Visst är det bra? Varför tror du att Jesus säger att vi dagligen behöver förneka oss själva? Det är det handlar om. Att inte längre ge oss rätten att vara arg. När man tycker att man har rätt att vara det. Jättejobbigt. Men jätteviktigt. Ha överseende med varandra och förlåt varandra om ni har något att anklaga någon för. Så som Herren har förlåtit er ska ni förlåta varandra och överallt detta ska ni klä er i kärleken. Bandet som förenar till fullkomlig enhet. Låt Kristi frid regera i era hjärtan. Den frid ni är kallade till i en och samma kropp. Här kommer det igen. Att vi är kallade till frid och fred. Shalom på hebreiska, samma ord. Det betyder alltså att enheten bland oss troende är så betydelsefull därför att vi är satta samman som en kropp. Vi följer inte Jesus ensamma, vi följer honom tillsammans. Och därför är friden, freden, relationen så viktig att den är ren oss emellan. Annars blir det splittring i kroppen. Och då är det inte längre en kropp som följer Jesus. Det är likdelar. Och det var inte det Jesus kallade på. Han kallade oss att vara en levande kropp som följer honom. Var tacksamma. Låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet. Hos de som har bestämt sig för att följa Jesus och låta sig förvandlas av honom, så är en av de sakerna som prioriteras Guds ord. Att det rikligt får finnas. Därför att det här, det är mat för min andliga människa. Det här är bränsle för den förvandling som Gud vill åstadkomma i ditt och mitt liv. Att bli mer lik Jesus. Det är här vi lär känna vem Gud är och vem vi är i honom. Guds ord är levande och verksamt och det hjälper oss i våra ibland förtvivlade försök att hinna med Jesus när han är i rörelse. Och sen när vi kallar det att undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjung till Gud med tacksamhet i era hjärtan. Jag tycker det är så härligt. Jag har vid några tillfällen fått lyssna till en av de här pastorerna ifrån Kina som heter Pastor Jun. Det har skrivits, han kallas för den himmelske mannen. Det finns många böcker om honom och många fantastiska berättelser om den fruktansvärda behandling som han har blivit utsatt för. Alltså han har ju suttit åratals i fängelse för sin troskuld. Men jag har nog aldrig mött på en person som så spontant brister ut i lovprisning och sång. Det går liksom, när han predikar, rätt som det är så sätter han bara igång. När han blir lite salig, när han liksom bara kommer ihåg Guds godhet i olika situationer i sitt liv, så börjar han direkt att sjunga på kinesiska. Man fattar ingenting och det är falskt så det skulle få vem som helst med absolut gehör och få panik.
Men det finns en glädje, det finns en djup tacksamhet. Han kan bara inte hålla tillbaks det som väller fram ur insidan, trots tortyr, trots efterföljelse, trots ett pris som är så högt att betala, så det är ingen av oss här som har betalat det. Men det finns ingen som kan ta glädjen ifrån honom över sin frälsning och sen den relationen som man har i sin frälsningsgud. Ja. Det här står i första Korinthierbrevets 14 kapitel. Och eftersom jag är pingstvän i grund och botten, så är ju det här livselixir för anden. Sträva efter kärleken, men var också ivriga att få de andliga gåvorna, framförallt profetians gåva. Den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud, för ingen förstår honom. Han talar hemligheter i sin ande, men den som profeterar talar till människor och ger uppbyggelse, uppmuntran och tröst. Den som talar tungomål bygger upp sig själv, men den som profeterar bygger upp församlingen. Och det är här som jag vill komma till den här sista punkten som handlar om den här förädlingen. Du vet, när vi det är du och jag som bestämmer oss för att följa. Det är ditt och mitt beslut. Men förvandlingen, den står Jesus för. Och förädlingen, den är ett samarbete mellan dig och den helige ande. Bibeln talar om att från den stunden som du säger ja till Jesus, så påbörjas en process som kommer att fortlöpa över hela ditt liv. Du kommer aldrig att vara klar. Det är den som jag vill kalla för förädlingsprocessen. Någonstans är det där som du är utav guld. Men det är som att det är visst slagg, orenheter inblandat i guldet som liksom inte fråntar guldet dess värde. Men ju mer det där slagget renas och tas bort, ja, ju renare och mer vackert blir ju guldet. Och där skulle jag också bara vilja slänga ut det till dig. När eller ens finns det här på din karta? När satte du dig ner senast och liksom tog en halvtimme på att tala tungor och bara låta sig uppfyllas av den helige ande och förvänta sig att den helige ande är där? Vet, varje gång som jag profeterar, vet du vem det är som bestämmer att jag ska profetera? Det är jag. Bibeln säger nämligen det, att det är profeten som bestämmer om man ska profetera eller inte. Därför att om jag inte söker det, ja, då finner jag det ju inte. Det står ju här också. Ska man profetera, ja, då måste man ju besluta sig för att profetera. Det är ju inte så där liksom att det droppar ner ord ifrån Gud hela tiden. Ja, för somliga gör det. De som är profeter, jag känner sådana. Jag är så avundsjuk på dem. För de behöver liksom inte ens tänka på det där med att Gud ska tala. Han talar ju hela tiden. Jag önskar att det vore så för mig också. Men för mig så handlar det om att jag behöver liksom bestämma mig för att, ja, just det, den helige ande är med mig. Ja, just det, jag är en troende. Ja, just det, jag kan profetera. Kom igen nu, Jonas, våga. Och så ibland så tänker jag, ja, men det är bara jag själv. Det är bara jag själv. Jag har bara tänkt ihop det där för att det ska bli bra. Och sen när man talar ut det, så är det liksom mitt i prick. Och så bara är det precis som man sa. Det var så när vi var nu sist nere i Helsingborg. Jag menar, det var ju bara ett 15-tal personer i rummet. Och så får man ett ord och så bara, åh, god tid. Ska jag... Och det jag fick, det var liksom att det var högra axeln och att det var en man. Och jag sa, är det någon som har ont i axeln? För jag ville liksom bredda det lite då. Jag ville ju liksom, tänk om det är någon som har ont i vänstra axeln och så säger jag det högra och så har jag fel.
Men då var det ju en som hade ont i axeln och han var man och det var den högra axeln. Och då kunde jag ju säga att ja, det var ju egentligen det jag fick. Alltså någonstans måste man också ibland bara bestämma sig för, jag vill vara till välsignelse för andra. Jag vill tala liv in i mina syskon. Jag vill vara till välsignelse. Jag vill vara till hjälp och stöttning. För vet du vad? Om vi som troende ska vara det som Gud har kallat oss att vara, då ska vi vara tempel. Och då ska vi inte vara tempel åt en massa självömkan, egoism eller andra saker. Utan vi ska vara tempel åt den helige ande. Och den helige ande är här för att göra tjänst i templet. Det vill säga, han kommer inte för att kittla dig bara för att du ska få lite gåshud, må lite bra och tycka det är härligt att gå på gudstjänst. Den helige ande, han vill komma för att fylla dig för att du ska vara tempel, präst och vara till tjänst för andra och välsigna dem och göra skillnad i människors liv. Det är det vi är satta till att vara. När vi följer Jesus så gör det skillnad. Vi börjar då prata om det att människor som möter Jesus förvandlas. Vet du att människor som möter dig och mig borde också förvandlas. Människor som möter dig och mig, de borde också börja fundera på den där Jesus som han säger eller hon säger att de följer. Jag vill följa honom också. Jag tror att det är det som liksom är framgångsformulan som Jesus försökte att förmedla till sina lärjungar. Men frågan är du och jag villiga att först komma överens med Jesus och komma överens med varandra om att följa honom? Är vi också villiga att vara formbara och böjbara, ödmjuka och redo att låta Jesus förvandla oss och förändra oss? Då kommer vi att också vara redo för att Gud fortsatt förädlar oss genom sin helige andes närvaro, där vi får lära känna honom mer och mer. Och se honom verka inte bara i oss, utan vi får se honom verka genom oss. Och det är det jag önskar ska få bli en verklighet i ditt och mitt liv. Amen. Tack Gud för den här dagen, Gud. Tack Jesus för alla de livshistorier som representerade här idag, Gud. Utav möten med dig, om beslut att följa, att låta sig förvandlas. Och jag tackar dig Gud för att vi allihopa befinner oss någonstans i den här processen av att beräkna priset av att följa. Beräkna priset av att låta sig förvandlas. Att i längtan efter att också få vara till välsignelse förädlas av den helige ande, så att vi inte bara blir ett kärl uppfyllt utan också ett redskap i din hand för att välsigna och förändra och förvandla den här världen. Helige ande, vi vill bara bjuda in dig här i avslutningen på den här gudstjänsten att på riktigt börja att röra vid oss. Att på riktigt börja att röra om i våra hjärtan och i våra tankar. Så att vi vågar och faktiskt börja ifrågasätta en del beslut som vi kanske har tagit tidigare, som idag styr hur våra fötter väljer att gå. Men att det idag kanske kan få vara den dagen när vi tar beslutet att nu är det inte längre fötterna som bestämmer var de ska gå, utan fötterna följer Jesus. Hjälp oss att förstå vad det innebär att koppla upp med det himmelska. Att lyssna till din röst, helige ande. Att i vardagen vara redo när du kallar. Och jag tror att den helige ande är här på ett så enkelt och självklart sätt, så att där du sitter så kan du bara sträcka ut